Jaha. Funkar den här eller? Alla kaffedrickare, nu får ni komma in så vi kan fortsätta här. Vi har ju hälften kvar, glädjande nog. Vi har fått se och höra en hel del spännande, och vi fortsatte den här spännande resan genom att få ta del av Kent Öbergs berättelse om utrikesdepartementets resa i sociala medier, eller med sociala medier kanske. Ja, vi kallar det nog i. Ja. Och Kent, du jobbar på kommunikationsenheten på UD. Ja. Och ja, jag släpper dig fri här nu, och så ska det bli spännande att höra vad du har att säga. Ja, varsågod. Tack. Ja, UDs resa i sociala medier började egentligen innan jag börjar det här idag. Men det första som det blev någon uppmärksamhet kring var vår blogg. Så det är den, om den här fungerar, som jag ska komma till. Där. Aha. Bak och fram. UDs geografiska verksamhetsområde är ganska stort, och som en ganska känd utrikesminister som vi har just nu sa för inte så länge sedan, en stor del av världen ligger ju utanför Sveriges gränser. Och då blir det så här. Och just när det gäller sociala medier så har de ju den egenskapen att de är ju en global företeelse, som man når ju till hela världen. Det finns ju vissa vita fläckar på den kartan också där det inte finns tillgång till internet eller tillgång till sociala medier av olika anledningar. Men det är ett bra sätt att nå ut över hela världen. Men det finns också andra aspekter av det, som till exempel, som Lina var inne på, att det är ett väldigt bra sätt att lyssna också. Det handlar inte bara om att kommunicera åt ett håll eller informera åt ett håll, utan det handlar om att lyssna. Och det är det första i allt kommunikationsarbete, att man lyssnar. Vad finns det för kommunikationsbehov? Vad är det människor vill veta? Vad är det människor behöver veta? Vilken information tycker vi att människor behöver ha? Och det gäller ju oavsett hur stort geografiskt område man arbetar inom. UD hade ju också ett litet problem till. Inte bara det att vi inte kom ut med våra budskap, utan vi lät SIFO göra en undersökning 2005. Det var så året efter tsunamin i Indiska oceanen. 16-15% tyckte att vi var en modern, serviceinriktad och öppen organisation. Det var naturligtvis mycket mer information som kom fram ur den undersökningen, men det var några ord vi reagerade på väldigt starkt och tyckte att det är inte bra. Vi var hyfsat inkompetenta också, ser man här i svenska folkets ögon. Så vi började att aktivt försöka få ut våra medarbetare i olika mediala sammanhang. Vi hade ett motto som var en ambassadör i varje morgonsoffa. För det finns väldigt mycket kompetens. Den kommer inte ut. Vi måste få igång det här och öppna upp utrikesförvaltningen. 2 år senare gjorde vi en liknande undersökning, och siffrorna blev ju ganska lika där också, även om vi uppfattade som lite mer moderna i alla fall. Sen hade vi då, det här var så svenska folkets bild av UD. Vi hade också mediebilden. Den här kanske ni minns, vi minns den väldigt väl. Det var en tv-serie om hur det var att arbeta som diplomat. Och var det inte champagne och kristallkronor så var det lite så här. Trevligt väder och allmänt behaglig tillvaro. Men vår bild var kanske lite mer åt det här hållet. Det här är en annan ambassadtjänsteman på en annan ambassad som under översvämningarna i Indonesien var ute och jobbade på fältet, som man säger. Han upplät sin lägenhet åt indonesiska familjer som hade förlorat sina hem i översvämningarna. Och det var ju lite mindre glamoröst än den där förra bilden. Men den här bilden var väl
milt sagt ganska underrepresenterad i mediabruset. Sen hade vi också den pedagogiska utmaningen att väldigt, väldigt få, och det fick vi också från den här SIFO-undersökningen, väldigt få människor vet vad UD faktiskt gör. Men samtidigt har de väldigt höga förväntningar på vad de kan få hjälp med om de råkar ut för någonting utomlands. Det finns många historier som nästan är, ja, man tror inte att det är sant när man hör vilka förfrågningar ambassaderna får ibland från människor. Det behöver inte vara att de har råkat ut för någonting, utan de kan ha kommit för sent med ett för sent flyg och inte hunnit boka hotell. Och har alltså ringt på hemma hos ambassadpersonal och krävt att få sova hemma hos dem. Ja, det är en liten nöt att knäcka. Hur ska man komma ut med information om vad som faktiskt gäller? Och det här var den digitala kanal vi hade tillgång till. Det är alltså den officiella webbplatsen regeringen.se. Finns precis hur mycket information som helst om vad departementen jobbar med, alltså vilka ämnesområden som tillhör vilka departement, hur regeringskansliet och regeringen är uppbyggda, hur organisationen ser ut, massor med rättsinformation, alltså propositioner, skrivelser och liknande. Språket är juridiskt korrekt överallt, vilket samtidigt innebär att det är väldigt tråkigt och det är väldigt styltigt och det är allt annat än inbjudande. De som läser saker här är väldigt ofta folk som redan vet vad de letar efter, folk som redan är väldigt insatta i ämnet. Och det säger ju egentligen ingenting om vad vi gör idag. Och här så föddes då idén till att vi måste ha en plattform där vi kan skriva på ett mer informellt sätt, på ett mer personligt sätt och samtidigt ge en ögonblicksbild av det här händer här hos oss idag. Och resultatet blev UD-bloggen. Och en av sakerna jag blev ombedd att prata lite om var lite fallgropar och hinder som dök upp på vägen. Och det här var ju ett exempel på någonting som var nytt. Det fanns myndigheter som hade gjort liknande saker tidigare, men det var inte särskilt vanligt. Och att UD, som är en sån väldigt stor myndighet, skulle göra det, och en sån väldigt traditionsbunden myndighet skulle göra det. Det fanns ett motstånd där mot det här okända nya. Och vi fick en del argument som var lite svårare att besvara. Men de vanligaste argumenten vi hörde var, ja men om vi har en blogg och skriver saker där, då kan ju vem som helst läsa det. Ja, det är ju liksom själva idén med alltihop, att det vi skriver vill vi att folk ska läsa. Ja men man kan ju dela sånt här, det kan ju dyka upp var som helst. Ja, det är ju också själva idén, att det ska dyka upp var som helst, helst överallt faktiskt. En annan invändning vi hade var, ja men om en ambassadör som sitter i en diktatur kritiserar regimen, då är ju hans tjänstbarhet förbrukad på en timme. Ja, men den här ambassadören sitter ju och kritiserar regimen för andra saker i direkta samtal, så varför skulle han inte kunna göra det på en blogg? Vi ska väl inte skicka ut en ambassadör som inte klarar av att formulera sig i skrift på ett sånt sätt att han kan jobba kvar. Då är det kanske inte bloggen som är problemet. Och efter ett år ungefär tog det av de förhandlingarna tills vi kom till den första delen av UD-bloggen. Och det var alltså en del som vi skrev på kommunikationsenheten i Stockholm om det som hände just idag. Vi hade alltid ett namn under. På den officiella webben så är det departementet som är avsändare. Men här hade vi personer som var avsändare till texterna. Och vi skrev på ett mer informellt sätt personliga vinklar på det dagliga arbetet. Ibland tog vi in även det andra inlägget där. En ambassadsekreterare i Bangkok som skrev om ambassadens beredskapsarbete när det var översvämningar i Bangkok.
och hur det var att behöva ta båten till jobbet, för det gick inte att åka bil för det var en meter vatten på gatorna. Sådär. Och sen hade vi del två, och det var våra omvärldsbloggar. Och här hade vi också lite svårt att få med folk och hoppa på att våga skriva. För diplomater är ett skrivande folk. De gillar att skriva. De gillar att synas. De borde ha velat vara med här, tyckte vi. Men det fanns ett litet motstånd som berodde på att de inte riktigt vågade. Är i alla fall min analys. Men då kom en klok kollega på att vi frågar, vem är det som alltid räcker upp handen på chefsmötena och ställer de här lite jobbigare frågorna? Vem är det som inte är rädd och som är lite framåt? Och då hittade vi vår dåvarande ambassadör i Warszawa. Han hade ett väldigt högt anseende i organisationen. Han var en senior medarbetare, hade all respekt. Han var en duktig skribent och han var inte rädd. Så vi frågade honom, kan du bli vår premiärbloggare? Ja, vad roligt, sa han. Och när han hade kommit med så pratade vi med Jens Odlander som blev lite rikskändis sen i ett annat sammanhang. Men hans blogg blev väldigt, väldigt väl läst. Ulla Gudmundsson från Vatikanen var också en sån här person som väldigt, hade väldigt bra anseende och så, som vi lyckades få med i början. Och sen var det efter ett par månader så många som hörde av sig och ville ha en egen blogg så att vi fick börja tacka nej. Och ett par månader tidigare hade vi liksom försökt dra in folk. Och här försökte vi då få en spridning så att vi hade skribenter från alla kontinenter inom olika områden. Sverigefrämjande, politiska skribenter, handels intressen och från olika platser hierarkiskt i organisationen. Så att det inte bara skulle vara ambassadörerna som skrev. Det här är ju då de senaste inläggen från bloggarna och här är det ju en överrepresentation på just ambassadörer. Men Johannes Andreasson som var ute på sin första stationering i Jakarta, han hade också en väldigt välläst blogg. Så sen började det liksom rulla på. Men vi visste att när nästa stora kris inträffar, det är då det här kommer att testas på riktigt. Och det var då den arabiska våren inträffade. Vi hade precis kommit igång och allting flöt på och fungerade jättebra. Och då hände det där. Och vi blir ju naturligtvis alltid nerringda av media som vill att vi ska antingen bekräfta uppgifter eller så vill de prata med någon på ambassaden om hur det ser ut på gatan. Och vi började med de blogginläggen på det här viset och hade ungefär samma vinkel på det som i alla annan media. Och vi märkte i kommentarsfälten att folk frågade inte om sakerna vi skrev om, utan det folk undrade var, jag har köpt en resa till Egypten, jag vågar inte åka dit, hur ska jag göra för att få tillbaka pengarna? Eller jag är redan i Egypten, hur ska jag ta mig härifrån, jag vill inte vara kvar. Och det var det jag sa i början, att man kan lyssna genom de här sociala medierna också. Då insåg vi att vi har inte täckt det informationsbehov som finns, vi har svarat på fel frågor. Så då ändrade vi vinkeln på våra blogginlägg och började skriva mer reserelaterad information. Och i kommentarsfälten här så fick vi ju i stort sett samma frågor hela tiden som vi besvarade. Och sen hänvisade vi tillbaka till det tidigare svaret när vi fick samma fråga igen. Och när det där hade pågått ett tag, då började de som var inne och skrev i kommentarsfälten hjälpa varandra att hitta svaren. Så då blev vi någon slags övervakande funktion som bara tittade att de hänvisade till rätt svar och såg till så att det inte blev någon ryktespridning i våra kommentarsfält. Då gick vi in och rättade till det naturligtvis. Men alltihop rullade på av sig själv efter ett tag mer eller mindre. Samtidigt som inkommande telefonsamtal, den frekvensen sjönk väldigt mycket. Så vi var inte nerringda och vi behövde knappt hålla på med och svara på frågor längre. Så hur gick det då?
Men de andra delarna, från att UD gör ingenting, UD hjälper inte svenskar, vi får ingen hjälp av UD, så blev UD plötsligt en aktiv spelare, kan man säga. Så hjälper UD svenskar i Egypten. Och vi fick även ut den här informationen om vilka lagar och regler gäller för det konsulära arbetet. Resa på egen risk. UD avråder från resor. UD gör någonting. Det tyckte vi var väldigt kul faktiskt att höra. Några år tidigare så det var en annan kollega som sa att ja, nu går man till jobbet igen. Det här är ju en obegripligt smärtsam form av självspäkelse. Han jobbade också med pressfrågor. Han tyckte det var lite jobbigt. Lena Melin tog det ett steg längre än alla andra och var väldigt tydlig där. Och den här typen av texter hade vi inte sett förut. Och de här är lite äldre än de här som handlade om Egypten. De här kom ut ungefär när vi lanserade bloggen. Men det var insyn i vardagen. Det var en av våra saker. Tork livet in i de sociala medierna. Där det står att vi helt plötsligt blir lite mer moderna. Och spännande bloggnykomling. Det där handlade ju mycket om att vi var så tidigt ute och en så känd myndighet. Men även internationellt, Helena Storm som var ambassadsekreterare i Ankara fick nästan en helsida i, jag tror det är Turkiets största dagstidning. Där de tyckte det var fantastiskt vilken öppenhet att en ambassadsekreterare kan sitta här och blogga rakt ut för alla att läsa utan att någon kollar vad hon skriver. Och journalisterna har förlorat monopolet över vilken bild av verkligheten som är den sanna. I en intervju med en annan av våra omvärldsbloggare som är ambassadör, Diana Janse. Och 2009 gjorde vi ingen undersökning, men 2011, det var ett sånt där ordförandeskap i EU som kom emellan det. 2011 gjorde vi ungefär samma undersökning igen och då hade siffrorna stigit så där mycket. Det är en fördubbling nästan på alla utom kompetensen, men kan inte få allt. Att tro att det här enbart beror på att vi har funnits i sociala medier under de här det här senaste året då innan den här undersökningen, det är väl för mycket sagt, men att tro att det inte har påverkat någonting tror jag är minst lika naivt. Så vi kände att vi var på rätt väg. Men sen då? Vi måste ju gå vidare. 69% kompetens. Vi vill ju upp i 100. Liksom, vi vill vara helt öppna och alla de där siffrorna ska upp. Då sa ju utrikesministern i utrikesdeklarationen att i slutet av månaden kommer samtliga av våra ambassader att finnas på Twitter och Facebook. Det var ju naturligtvis inte möjligt eftersom Twitter och Facebook inte finns i alla länder där vi har ambassader. Men i slutet av månaden, det här var alltså i mitten av februari. Och två veckor senare, den sista februari, så fanns alla ambassader som finns i länder där Facebook och Twitter finns. Hade sina konton. Vi hade gärna sett att vi hade fått kanske ett halvår på oss att sätta upp organisationen kring det här. Men nu sa Carl Bildt om två veckor och då blev de två veckor. Och det är också ett bevis på att det är inte så särskilt svårt att komma igång med sociala medier. Och det är ändå drygt 100 utlandsmyndigheter som vi hjälpte att sätta upp kontorna och skrev lite manualer för hur man gör och så vidare. Och då tog vi steget till det som vi brukar tala om som digital diplomati. Och det är ju samma gamla diplomati som vi alltid har hållit på med, kan man säga, fast vi har lite nya verktyg, lite mer effektiva verktyg. Om du ska bygga ett hus idag så har du en sticksåg och en skruvdragare. För 100 år sedan så hade man kanske en fogsvans i bästa fall och en vanlig skruvmejsel. Så det tog lite längre tid, det var lite bökigare att få till det. Men i grund och botten är det samma sak. Vissa använder de här kanalerna på ett kanske lite okonventionellt sätt. Carl Bildt ville ha tag i Bahrains utrikesminister och lyckades inte få tag på honom på telefon. Jag twittrar. Han skickade en riktad tweet till honom
Och senare samma eftermiddag så hade de pratats vid om den här issuen som han ville ta upp. Bara en sån sak. Vi har också gjort, den här är från 26 mars var det, så gjorde Sverige tillsammans med USA, Kanada, Finland och Storbritannien en liten kampanj med en hashtag United for Ukraine. Vi hade då, jag tror det var 10 färdiga tweets som vi försåg med denna hashtag och skickade ut under kvällen med lite jämna mellanrum. 15 timmar senare så gjorde vi en liten statistikkörning på det här. Och det var så inte bara vi, utan det var vi, State Department och brittiska FCO, finska utrikesdepartementet och kanadensiska. Och sen var det ju andra som hängde på såklart. Men efter 15 timmar, alltså följande morgon, så hade den här hashtaggen haft 42 miljoner visningar på olika timelines. Efter 15 timmar. Sen 2 veckor senare så hade den, som ni ser på den översta kurvan, avtagit ganska mycket. Men ändå över 88 miljoner timeline deliveries. Och 28 000 tweets lite drygt. Jag pratade med vår statistiker igår och han hade tittat lite snabbt på morgonen. Och det var över 200 miljoner visningar av den här hashtaggen. Det får man säga är ett ganska bra exponering ändå. Och med det så vill jag väl ungefär, tror jag, säga att vi har hunnit en bra bit på väg. Vi använder Facebook och Twitter. UD Stockholm har 2 Twitterkonton, ett svenskt, ett på engelska. Vi har Facebook för reseinformation och ett Twitterkonto för reseinformation också. Sen alla ambassader, och sen använder vi, jag vet inte, Flickr och Bamboozer och YouTube och alla möjliga andra kanaler också. Men med alla de här kanalerna så har det naturligtvis blivit lite mer arbete, för det måste ju skötas på något sätt. Men å andra sidan så har vi kunnat dra ner på arbetet på många andra sätt, till exempel mycket, mycket mindre telefonsamtal nu än vad det var innan. Och som en liten avslutning, we learn as we go along, var ett uttryck vi lånade av en god vän på State Department som vi har hållit oss till. Ingen förväntade sig att vi skulle klara av någonting när vi började, kan man säga. Och det gick rätt så bra redan från början. Men vi har hela tiden haft den inställningen att vi är inte experter på det här. Vi lär oss hela tiden. Vi lär oss av våra misstag, men ännu mer, ju mer vi lyssnar, kan vi också lära oss av andras misstag, och det är ju ännu bättre. Och om vi har någon tid och någon har några frågor, så kan vi ta dem nu. Vi har väl någon fråga som skulle kunna, inte som har framkommit här, men jag tror att jag kan ställa en fråga i alla fall. Vi har tid för det. För du berättar ju ändå en lite grann om en framgångssaga, även om du säger slutligen att det var ingen som trodde på oss, och ni trodde inte riktigt på er själva heller, och så gick det så bra. Var det någonting som gick fel? Någonting som du ser, det här skulle inte hända och det här fick inte hända och vi har lärt oss någonting av det? Är det någonting som du kan berätta om? Det är tyvärr hemligstämplat. Det är hemligt. Nej, men det som... Som du vill dra dig till minnes. Alla likheter med levande personer är en coincidence, eller vad man brukar säga. Nej, men det som vi kände, vi har alltså använt väldigt, väldigt många kanaler. Och vi har använt dem i olika syften. Vi har tittat på vad passar bäst här, vad passar bäst där, till det här budskapet, till den här kampanjen. Och ibland har vi varit ganska dåliga på att avsluta saker. Och en del saker har liksom runnit ut i sanden, kan man säga. Och vi har inte förvaltat de upparbetade kanalerna tillräckligt bra. Hur tänker du nu att man kan avsluta? Hur har ni lärt er? Vad har ni lärt er, så att säga? Och hur gör ni nu när du säger det? Ja, exempelvis om man ska avsluta ett säg att vi har ett Twitterkonto
för reseinformation. Om vi nu ska avsluta det, då måste vi ju till att börja med bestämma att vi ska avsluta det, inte bara låta det dö ut. Och sen måste vi vara tydliga, gärna på Twitter och i andra kanaler också, att det här blir sista dagen vi twittrar från det här kontot. Och imorgon är ni välkomna, då hittar ni den här typen av information på det här, på den här kanalen, på det här kontot istället. Så det är en lärdom ni har dragit efterhand här? Att hitta på grejerna är alldeles för lätt i förhållande till att förvalta dem när man börjar känna att de inte riktigt tjänar samma syfte. Men samtidigt, det är alltid bra att byta och göra nya saker. Och är det någonting som inte fungerar, finns det ingen anledning att ha det kvar. Nej. En sista fråga bara. Du sa själv, vad kommer här näst? Och min fråga är just, vad kommer här näst för UDs räkning när det gäller användning av sociala medier? Finns det något nästa steg? Vad kan man hitta på? Vad finns det behov av? Ja, som sagt, vi försöker ju lyssna hela tiden och hitta de här behoven. Men det vi står i begrepp att göra närmast är att vi kommer att lansera en helt ny... Ja, det blir egentligen inte en bloggportal på det sättet, men den kommer att ersätta den gamla bloggen. Och det kommer att ske inom en månad, tror jag. Och som grädde på moset har vi också en ny mobilapp med reseinformation som också kommer att lanseras här om någon månad. Nu fick vi göra lite reklam för det. Dessutom. Ja. Det var inte men planerat. Det kan ni läsa om på Facebook och Twitter när de kommer. Precis, så. Det gör vi. Vi tackar så hemskt mycket för ditt anförande här. Och jag säger tack!